Du har inte en chans. Du har inte en chans att helt plötsligt titta. Det är många länder där folk helt plötsligt sitter på mentalsjukhus och allt möjligt bara för att de pratar som vi gör nu. De var problemet, men vad de fick befolkningen att tro att det är din granne, det är muslimerna, det är hinduerna, det är sikerna, det är de svarta, det är de blåa, det är de vita, det är de gröna. Allt annat än inåt, söndra och härska. Om vi fattar vad som försiggår, då kommer vi tillsammans, de sitter i skiten, lynchparty, game over. Så söndra. Välkomna tillbaka till kontraposition. Idag har vi precis som vanligt en väldigt spännande gäst med oss och idag blir det verkligen rock'n'roll tror jag. Ole Dammegård, välkommen hit. Tusen tack Aida, det är väldigt roligt att få träffa speciellt dig. Emil har jag haft nöjet att lära känna innan. Ja, detsamma. Jag Men har följt då, ditt arbete i, under ganska lång tid. Följt och följt, inte mm, stalkery-varianten av det hela. Men jag har följt ditt arbete och jag tycker det är extremt intressant. Och så pratade jag med Torbjörn Sassesson häromdagen och han nämnde hur du hade ringt ett samtal till honom en dag och berättat om en händelse i Göteborg. Och dagen efter hände den precis exakt så de hade skrivit en artikel. Och han var okej, ja men jag litar på det och så skrev han en artikel och då exakt samma sak hände den dagen. Så vi pratade lite om dig häromdagen. jag minns inte ens vilken, det har varit så många olika där det har varit Mm. exakt samma scenario. Men det är också därför som jag har kunnat förvarna om många av de här och till och med stoppa en del av dem. Jag tror till och med, om jag kommer ihåg rätt, om det var i Göteborg, i Konserthuset i Göteborg. Det hade något att göra med någon testflygning eller någonting på samma ställe som någonting hände. Det var inte helt klart med Ja, detaljerna där, jag, men jag minns inte, men saken är det att jag har spenderat en väldigt stor del av mitt liv med att försöka fatta. mm, För att jag har känt mig väldigt vilsen och förvirrad och det har gjort att jag har gett mig in i de här områdena dels för min egen skull att kunna förstå vad är det som händer, var bor jag, vad är det, du vet. Och i den här förvirringen då det är närmare 44 år här som jag har varit igång och rotat runt i sånt här. Då har jag lärt en massa och bland annat också lärt det som kallas modus operandi om hur de utför de här attackerna Alltså, jag har ju letat terrorister i hela mitt liv. Jag har aldrig hittat någon. För att varenda gång jag rotar runt, och jag har rotat i hundratals sådana här påstådda massskjutningar och påstådda terrorattacker. Och jag har varit på plats, jag har rest runt, jag har varit i mer än 50 länder på eget bevåg. Jag har verkligen gjort vad jag har kunnat för att lära mig det här. Och jag har ännu aldrig stött på en terrorist. Däremot har jag stött på the enemy within. Hela tiden samma. Där det är maktstrukturen som anfaller sin egen befolkning för att skrämma skiten ur oss så att vi accepterar deras lösning. Som alltid är samma. Mer och mer kontroll, mer och mer övervakning, mer och mer regler, mer och mer strypkoppel. Vi betalar, de tar allt. Det är liksom samma med NATO i bakgrunden och hela den här biten. Så att jag har ju stått och försökt, hallå, under väldigt många år. Också i Sverige när jag till sist, år 2000, när 2 vänner dog under mystiska omständigheter. Jag fick besök hemma också som var väldigt obehagligt. Tänkte att allvarligt talat Svedala, jag är inte ens född här. Det är dags för mig att säga tack och adjö och se om någon annan lyssnar istället. Och där blev det istället USA som verkligen öppnar upp dörren och sen England och andra länder. Och sen efter, jag vet inte, 15 år av när alla andra hade välkomnat mig, då fick jag den första inbjudan till Sverige. Och jag tror faktiskt att det var kära herr Bittner av alla. ja. Och jag vill säga, kära Bittner, Ulf, om du är där uppe i det blå, alltså jag uppskattar och uppskattade dig något otroligt som
ja, fantastiskt lojal, modig, eh, samtidigt hemsk fiende. Alltså och få honom efter sig, fy Det kan fan, inte vara för att kul. säga diskret alltså. För att, men jag saknar verkligen han brydde sig verkligen om mig och han såg vem jag är och vad det är jag har försökt åstadkomma. Så han var en väldigt, väldigt fint stöd längs vägen alltså. Jag saknar honom väldigt mycket och hans mjauande och jag vet inte vad han höll på med. Men jag har aldrig träffat någon sån bull terrier med ett Mm. sånt fint hjärta alltså. Ja, vi Jag alla, brukar, Väldigt jag brukar speciell också, kombo alltså. jag brukar också tänka på honom som en pitbull. Ja, Han tar tag och fy, släpper inte. nej, och han älskar ju konfrontationer. Jag tycker väldigt illa om konfrontationer och tjafs och allt det. Han sökte ju upp det. Han var ju hela tiden där och skulle bara, ja, pitbull. Mm. Tränad pitbull. Han hade tränat sig själv genom att gå igenom en massa svårigheter och kommit ut levande på andra sidan. Men ja, väldigt fin man alltså. Jag saknar honom dagligen. Mm. Men. jo, men det Finns, gör vi nog finns det alla. någonstans där man får guldstjärna och vingar, då är han där och flaxar, det kan jag garantera. Ja, nej, det är ju han egentligen som har sammanfört oss tre, eller Ja, jag och Aida har ju sammanfört, men sen då att du blir införd i detta, det är ju också, ja, jag fick lära känna dig genom Bittner och han var ju alltid, pratade ju väldigt, väldigt gott om både dig och Kim och framförallt som er, som, om man säger som personer, det här bakom den här, ja, vad man ska säga, rollen eller ja, den här rollen du har fått ta på dig, så människan bakom var han ju väldigt, ja, pratar han ju väldigt gott om. Olle, jag ja, tänker, de flesta tror jag är 100% med på vem du är och vad du gör, de som tittar på den här kanalen. Men jag tänker bara klargöra lite. Du har gjort det till din specialitet att avslöja psyops och false flags. Stämmer det? ja, det har blivit så längs vägen. Och du har gjort ett jättearbete under ganska lång tid. Vill du berätta lite mer hur du kom in på det? Och ja, det är väldigt många som säger liksom, men hur kan han veta det här? Vad är det du tittar på? Ja, det är en väldigt bra fråga. Om du går till en hudläkare, en cancerspecialist som tittar på fläckar på din arm, vem kan mest? En finnig tonåring som precis har gått ut någon sjuksköterskelinje eller en specialist som har dedikerat hela sitt liv. Jag skulle lägga mer vikt vid orden hos den som har spenderat alla dessa år på att studera ett visst område. Och i det här fallet så är den här individen den här som av någon outgrundlig anledning, jag vet inte själv alltså. Jag vet bara att jag sen jag föddes, alltså så snart jag kunde stå och när folk på något sätt sa, vad ska du bli när du blir stor? Då sa jag ska rädda världen eller bli stuntman. Och som jag brukar säga, jag tror att jag har kombinerat de två, alltså för att jag verkligen gör mitt bästa för att förvandla det här stället till det är menat till, istället för att de här fullständiga arslena som håller på att sabba för oss, några små, ja, inte speciellt behagliga personer som för sina egna begär och sina egna, jag vet inte vad de håller på med, sabbar för så otroligt många fina människor. Och för mig, det finns bara ett tecken och det är det här. Det är absolut inte okej alltså. Jag är inte med på den biten. Och alltså, jag växte upp som ett svagt barn, alltså jag var livrädd för att prata. Jag hade en pappa som var med i danska motståndsrörelsen, väldigt dominant och en ganska svag mamma som många har, men det var liksom vad vi kallar demokratur hemma. Vi fick säga och tycka vad vi ville så länge det blev som pappa sa, boom, så här var det. Ingen diskussion och jag har ju förstått sen efteråt också att en av anledningarna att jag var förvirrad var att mina föräldrar levde ett dubbelliv. Hela mitt liv alltså. Vilket jag först har fått reda på många år efter att de dog båda två. Min pappa dog 92
Och 2017 kom han till mig i en dröm faktiskt och väckte upp mig till faktum att han under hela sitt liv var del av Gladio eller Stay Behind. Vilket jag sen har spenderat år på att ta reda på och fått bekräftat. Och nu också senast bekräftat från svensk underrättelsetjänst också. Det är vissa hemliga källor som har kontaktat mig och gett mig information som är alltså långt mer än jag ens kunde fantisera ihop. Så att jag tror att jag från barnsben har, eller om man tror mer på spirituella planet, att jag har valt den här familjen, jag har valt den här kroppen med ett speciellt syfte. Och det är att göra det jag gör nu och har gjort i många år. För vad jag har velat är aldrig att göra någon illa eller att ställa till med bråk. Jag vill bara att folk ska få leva i harmoni, få älska och göra vad de vill, få uttrycka sig, få göra vad de vill kreativt. Du vet, hela den här biten och bara frihet. Det låter så här, frihet. Nej, det är bara låt oss vara. Låt oss vara. Och istället så är det den här som bara har tryckt mer och mer och mer och mer, fast med osynliga metoder. Och det är de här osynliga metoderna där mitt finger aktiveras igen. Och det finns flera av dem. För att det jag har försökt göra under alla år, när jag har lärt mig längs vägen, men dra åt helvete. Jag har varit lika körd som ni, alltså vem som ens lyssnar. Jag fattade ingenting till att börja med och det har varit så många år av det jag har suttit med hakan i knät på här. Men det här är ju omöjligt alltså. Hur kan de göra det och klara sig undan utan att någon reagerar? Och det är där jag sen under många år har studerat, alltså jag vet inte, kan det vara miljoner timmar, jag vet inte om jag har levt så många, men det är många tusen timmar där jag har varit begravd i arkiv och bibliotek och böcker och varit runt i världen och försökt uppsöka utan att riktigt fatta varför. Och speciellt inte när sen motståndet, det är ju så att sanningen är inte populär bland de som försöker kontrollera oss. Det är det enda de försöker undvika. Det är det enda de är rädda för är sanningen. Så när en individ kommer och börjar bli en böld i arslet på dem, inte populärt. Och det är där som helt plötsligt så börjar det gå från att jag är intresserad av någonting och det här är ju kul att veta, till att plötsligt är det blodigt allvar alltså. Som där väldigt många längs vägen har tyvärr ställt skorna eller fått sina liv förstörda, karriärer förstörda, hotade och trakasserade och mentalsjukhus och fängelse, jag vet inte allt. Alltså det är så många som och oftast är det här väldigt fina människor, tycker jag i alla fall. Människor som står upp för det de tror på. Jag är absolut inte intresserad av politik och upp och stå på barrikaderna, hela den här biten. Jag vill bara att vi ska få leva som det är menat alltså. Tillbaks till paradiset, ta bort äpplet och that's it. Kan vi ha lite kläder på som vi känner för, men bortsett från det kan bli kallt annars om vissa delar. Men rent bortsett från det så bara det är det som har varit. Och sen längs vägen då så har det varit upplevelser där jag var 18 en gång och vi var utanför ett diskotek, jag var en polare och den alltså det var en som i den här lilla stan som alla var rädda för, en som slog ner folk och bråkade, han bröt av armen på en polis och så vidare. På den tiden, han var jävligt läskig alltså. Och helt plötsligt så dyker han upp och börjar mucka lite med mig och min polare. Och jag ballar ur och drar. Tack och lov att inte min vän fick stryk. Jag menar, det hade kunnat gå hur som helst och det var absolut inte tack vare mig att han inte fick stryk. Efter det alltså, jag led. Alltså jag skämdes alltså in i märgen över hur jag hade betett mig alltså. Och där lovade jag mig själv, aldrig mer ska jag göra. Och jag har försökt leva efter, det är inte lätt alltså.
För att det blir väldigt läskigt och jag har varit i situationer där jag har varit väldigt rädd många gånger. Jag har blivit utsatt för alla möjliga hot och beskjutningar och bilattacker, jag vet fan inte alls. Det är som en dålig B-rulle alltså. Men längs vägen så har jag verkligen försökt mitt bästa för att stå upp för det som hjärtat säger. Jag skiter i intelligens och vetenskap och allt. Det är liksom sunt bondförnuft. 1 + 1 är 2. That's it. Och sen, varför mår folk så dåligt? Det är någonting som är fel. Var kommer allt det där ifrån? Det är de här grundläggande grejerna som jag bara känt att, nej men, vad fan. Och när jag sen har börjat upptäcka att saker verkligen är att det verkligen är illa ställt, till och med i ett så vackert och underbart land som Sverige, denna perfekta vita ö som jag trodde här, demokrati och frihet och allt är fantastiskt och statsministern kan cykla utan livvakter, Emil i Lönneberg och Astrid Lindgren. Jag vet inte om du är född i Sverige, jag tror inte det. Jag ser att det är ett mönster av att vi som reagerar, vi kommer utifrån och ser på det här underbara landet och bara, men vad fan, det är någonting som är riktigt illa här. Och ingen säger något. Någon måste göra det. Alltså, om inte någon gör det, vem är kvar? Den enda som är kvar är den här. Som inte tycker om att konfrontera, som skakar och grät inför att stå och prata inför folk. Jag har undvikit bröllop och begravningar bara utifrån att möjligheten finns att jag skulle bli ombedd att säga någonting. Alltså jag var så jävla rädd för att prata inför folk och hela den här biten. Tills bara 2005 eller 2007 eller något sånt där. Då gick jag en Raj-yoga-kurs där del av den här spirituella filosofikursen som har varit fantastiskt för mig. Alltså, vår lärare Nalini Chellaram, en indisk lärare som alltså 1 på 1 miljard, en sån fin människa. Hon vände hela vårt liv. Jag har aldrig varit någon som följer eller någon del av en sekt eller något sånt, men den här människan hon lever sitt liv som hon lär och vill aldrig ha någonting om någon, tar aldrig betalt för någonting, utan det handlar bara om att ge utifrån Raj Yoga, kungen av yoga, Raj Yoga. I alla fall, som del av den här kursen så var det att prata inför folk. Och jag höll på och både Kim och jag var så det var fruktansvärda grejer vi gick igenom. Som många av oss, de säger det att de flesta är mer rädda för att prata inför folk än att dö. Och jag kan skriva under det lätt alltså. Hoppa ut ur en helikopter utan fallskärm, inga problem. Prata inför folk, skjut mig i huvudet med, du vet, fy fan. Men sen är det ju det häftiga att bakom de här stängda dörrarna som är stängda av rädsla så finns det en diamant om vi vågar öppna de här dörrarna. Och det är ju väldigt ofta det som vi är mest rädda för, det är bakom den där vår största gåva väntar. Så jag vet inte ens vad frågan var, men det är ju... Det stämmer faktiskt det här med att den största rädslan, det är att tala inför människor. Det gjordes en sån undersökning för länge sedan där det visade sig faktiskt att folk hellre skulle dö än att prata inför ett gäng människor. Vet du Aida, jag var med i ett rockband. Jag fick blackouts hela tiden. Jag kunde inte komma ihåg ackorden. Jag visste inte vad det var för låt. Jag var på väg av scen när vi var mitt i. Alltså, jag hade verkligen problem med det här. Samtidigt som jag älskade det. Och det är ju samma också. Jag älskar att vara på scen. Det är någon grej som kommer igenom. Jag har inte för att jag är religiös, men jag har en bön före varje intervju, före varje föredrag eller vad det än är inför folk, där jag verkligen ber. Gurudev, han var en swami, skitrolig grabb som inte är med oss längre, i kroppen i alla fall. All the saints and sages, alla änglar, att liksom hjälp mig. Jag vet inte säkert om de finns, men jag vet att jag blir hjälpt av och ber om. Och det jag ber om att få mitt ego ur vägen och sen säga det som behövs sägas till just den som lyssnar nu.
vem den personen, jag sitter i min egen lilla bubbla, jag har ingen aning om, är det någon där ute överhuvudtaget? Hello. Eller inte. Jag vet inte. Det jag kan göra är bara försöka leverera det absolut bästa jag kan. Och när jag har bett änglarna, för änglarna tydligen behöver få tillstånd att hjälpa till, så har jag lärt längs vägen. Och de vill inget heller än att hjälpa, men de flesta av oss har fullständigt glömt bort dem. Men i vilket fall som helst, när jag inte ber den här bönen, då blir det inte så bra. När jag ber den här bönen, då blir det ofta ett fantastiskt gensvar i andra änden. För att då är det är som att det som kommer genom mig, den här kroppen, kommer från hjärtat och får andras hjärtan att resonera på ett sätt som inte när det bara är information som levereras, utan det är någonting annat som händer. Folk säger, det är någonting i din röst, det är någonting som, jag vet inte, det är den här rösten jag fick. Men med den bönen så händer det någonting som är väldigt, väldigt häftigt att uppleva. Och speciellt på turnéer och så också. Alltså, vi har haft det har varit sådana vackra upplevelser alltså runt omkring i olika länder. Alltså vi har ju åkt runt i en husbil som vi döpte till The Love Mobile. Och det var The Blues Brothers in The Love Mobile. Och där vi åkte runt och så fick folk själva välja vad vill ni att jag pratar om, för att det här huvudet är så packat med vad det än är inom så många olika områden. Sätt mig i köket, jag är en fullständig katastrof. Sätt mig i det här området runt de här, alltså den här levererar. Så jag förstår inte själv, utan det känns verkligen som att det är på ett spirituellt plan att just den här köttkostymen här blev vald till just det här. Det är intressant. Jag har ju lite samma känsla, och även de här grejerna med, om man säger man så tidigt, eller vad heter det? Fick det tidigt i barnsbenen, just de här konstiga framtidsutsikterna och vad man skulle göra och vad man skulle vara delaktig i. Och det är ju också hela den här resan som har varit jävligt intressant. Det är ju bara att se, om man säger vi tre som sitter här, att vi överhuvudtaget har träffats. Och ja, nej, det finns många grejer som någonstans inte riktigt går att lägga i slumpkorgen när man väl summerar och när man tittar bakåt i backspegeln, utan det har funnits en mening med alla de här grejerna. Det var ju samma med Bittner, liksom. Det var också en sån här, ja, var det slump eller var det meningen, och sen vad det blev efter det och fört vidare. Så att, ja, det är intressant det här att vi någonstans då, mer än att det är våra egna egon, så är det mer en kanalisering eller någonting som går igenom oss, än att det är medvetna val. Liksom. Det är i alla fall min känsla på min resa. Det är också, folk frågar mig ibland att hur kan du vara i det här mörkret hela tiden? Alltså för mig, jag träffar så fina människor så det är helt otroligt. Det för mig är väldigt lite, jag rotar, jag gräver i skit, men det är som att i ett stall liksom, att mocka efter korna eller vad som helst. Det blir bra mycket finare efteråt, och under tiden så träffar jag folk som själva har gått igenom, alltså komma i de här positionerna, eller vad man ska säga, rollerna. Det kommer ju ofta med att du måste, vad man kallar det, inom yogan pratar man om burning tapas, att du måste rena dig genom eld alltså. Och det är ett eldsdop som jag känner nästan ingen som, vet väldigt lite om er två, men jag kan säga direkt att jag vet att det här har inte varit en lätt resa, och att det har krävts jävla mod alltså, och det har bränt som, alltså, och varit utsatt för alla möjliga, och vänner som har vänt en ryggen, och det är en standardstory bland alla oss som väljer den här resan, för det är ju en resa som för få, och det finns en anledning att det är bara få som väljer den här, för att den är fan inte enkel alltså. Det kan jag skriva under på. Jag tror Aida kan göra det också. Jo, tack. Så det är sant. Det känns som du har en liten lista där, Aida. Jag ser något litet, en penna komma upp över kanten där ibland. Där är den. Ja, precis.
Jag har 500 miljoner tankar i minuten så jag Oj, det var en stackars människa. skissar lite. Här är det ganska tomt alltså. Ja, vad skönt. Nej, men jag tänker, en sån här grej som ofta dyker upp när man pratar om psyops och false flags och sånt här. Jag tror det är ett litet glapp mellan de människor som pratar om att dessa psyops och false flags sker och de människor som kanske inte riktigt är med på hur det funkar. Och med det menar jag att många tänker att bara för att någonting är en psyop eller en false flag, att det inte har hänt på riktigt, att det inte finns riktiga offer. Och där sker det en sån här liten, man förstår inte varandra riktigt. Så vill du förklara liksom hur hela den här grejen sker? För säg att det sker en attack, men det finns också riktiga offer, även om attacken är planerad på ett sätt. Vill du klargöra det? Så att vi... Ja, det har ingenting med varandra att göra överhuvudtaget. Nej. Det här med om folk dör på riktigt eller inte dör på riktigt har ingenting med om är det en psykologisk operation eller iscensatt terrorattack eller en så kallad false flag eller falsk flagga. Har ingenting med att göra om folk dör eller inte. Alltså varje gång som jag lyckas få reda på att ingen har dött, jag är så glad alltså. Det är underbart att ingen behövde råka illa ut. Så att, men då säger folk att ja, men bara för att ingen dog, då spelar det inte ingen roll de här operationerna. Men så är det inte, för att grejen är att utifrån de här operationerna så påverkas vårt vardagliga liv så otroligt mycket. Om till exempel nu jag lämnade Sverige år 2000, alltså när jag kommer till Sverige, jag vet att jag säger ord men jag känner inte igen Sverige som överhuvudtaget alltså. Det är ett fullständigt förändrat land där ja, vi utvecklar samma ord, men förståelsen och hur samhället ser ut är bara wow! Och så mycket av den förändringen är byggd på sådana här händelser där det handlar om att skrämma skiten ur folk. Det behöver absolut inte vara med våld, eller det kan vara allt ifrån, som kära MSB, här har vi ett finger igen, tränar med så kallad gråzonsproblematik. Okej, vad betyder det? Och samhällsstörningar. Jag tycker kära MSB ska väl inte hålla på med samhällsstörningar, utan tvärtom kanske göra så att det inte är samhällsstörningar, men här har vi precis tvärtom. Så en psykologisk operation handlar om att komma åt ditt undermedvetna och få dig att tro någonting som gagnar dem som utför operationen. Vad det än är så handlar det om att de försöker ta sig in och via media eller propaganda eller saker som utspelar sig på ett visst sätt få dig att tro en viss sak. De vill att du ska tro att problemet är där när problemet egentligen kommer därifrån, och att lösningen är där när lösningen egentligen är exakt tvärtom, beroende på vad problemet är. Så en psykologisk operation, vilket används mycket av militären men också av underrättelsetjänster, är just det att komma åt ditt undermedvetna så att du inte ens märker att det är någon som håller på att manipulera dig. Det är supermanipulation. Egentligen är det samma som marknadsföring, fast istället för att de försöker sälja cornflakes så är de igång och försöker skaka om dig så att du accepterar och köper deras lösning. En false flag, en falsk flagga, det bygger på en psykologisk operation, men det är en helt annan femma. Det kommer från när nationer som Spanien, Portugal, Holland, England får runt i sina skepp med Captain Cook i spetsen och alla de här och fullständigt plundrade världen. Det gjorde de här länderna till stormakten under tiden, men samtidigt så började det ställa till problem också för att de började få ett dåligt rykte, och det kunde ställa till problem med handelsavtal och alla möjliga grejer. Och då, vem som kom på det här, jag vet inte, men någon kom på att varför ska vi hela tiden se ut som världens skitstövlar när vi kanske kan
genom en psykologisk operation ändra det hela så att vi kommer i bättre dagar. Så vad någon kom på var att okej, så om vi gör så här istället för att vi kommer med den här stora armadan och bara plundrar, våldtar, mördar, allt det här och sen tar över det här landet. Om vi istället får det se ut som att vi var tvungna att försvara oss, så att vårt försvar var att invadera, plundra, döda, hela den här, exakt samma sak, men att det var för att vi var under attack och att vi behövde försvara oss. Då kommer folk att tycka att, ja men vad fan, fantastiskt, gud, att de klarade sig, att USA klarade sig mot Haiti, det är ju fantastiskt, wow, så här, va. Så vad man kom på var att, okej, så måltavlan, landet, personer, vem det än är, man tog det landets flagga, satte på en av sina egna fartyg och så lät man det fartyget angripa sig själv, vilket gjorde att hej och hå, vi är under attack. Det är hemskt, men vi måste försvara oss genom att bomba skiten ur det här stället. Så det är genom att man sätter fel flagga på sitt eget fartyg så att man attackerar sig själv för att sen göra det. Så en falsk flagga är att den attackerade är egentligen den som attackerar. Offret är egentligen den som attackerar. Det är en psykologisk operation. Och sen tyckte sjörövarna att men det där var ju en asbra idé, så de började med det där också. Så den spanska armadan var ute och seglar, helt plötsligt så kommer ett skepp där med spansk flagga. Så de tyckte, ja men det är fantastiskt, släpp honom närmare. Det var först när de var inom synhåll där de såg att, men vad fan, han har ju träben och en papegoja på axeln. Och vilka är det här? Och boom, så var det för sent. False flag. Det här används, alltså jag kan inte säga på vilken skala det här används alltså. Öppnar man en vanlig tidning så är det bara där. Alltså det är så mycket, för att det är som marknadsföring. Och de här krafterna som styr använder just den här grejen så otroligt mycket. Så jag skulle vilja, om jag kan fortsätta också, ni kan snälla göra så här när ni tycker att jag pratar för mycket. Fortsätt du. Okej, så det fanns en gång i tiden något som kallades romarriket. Det var ett gäng personer, många av dem psykopater, som gick runt i lakan och en liten krukväxt på huvudet, som tyckte att vi är så mycket bättre än resten av er. Men hur kan vi som är så få styra över alla er som är så många och skapa ett imperium? De var ute efter att ta över hela världen. Det är ju ingen ny idé. Så de skapade romarriket. Det var stort och centrum i världen var Rom. Och centrum av Rom var det här elitgänget av psychos. Okej. Så hur kunde de, det här var innan Twitter och Snapchat och fax och telefon och telegraf och telegram. Hur kunde de kontrollera ett sånt gigantiskt rike? För det var vad de gjorde. Jo, genom att ta sig in vi är tillbaka till de här psykologiska operationerna. Och mycket av det som utspelar sig idag kommer från romarriket. De metoderna, det är inte många, det är väldigt få metoder som de har, men som används idag, alltså överallt. Så jag tänkte bara gå igenom lite snabbt, några av dem. En av dem, divide and conquer, söndra och härska. Så söndra och härska, det är en som de håller på med alltså så mycket. Det är därför man också tillåter otrolig immigration i alla länder, är för just att söndra religioner, söndra befolkningar, söndra nationer. Det är en del av den här, det är hela tiden söndra könsroller, alltså det här med att förstör. För om vi står och fattar vad som försiggår, då enas vi och börjar se att, men vad fan, min granne är ju hur fin som helst, svart, blå, vit, grön, sikh, hindu. Det är ju en fantastisk människa som jag kan lära av. Det är olika facetter, vi är en enorm palett av uttryck för den här gudomliga gnistan som är oss. När vi börjar inse det, då blir vi väldigt starka, och det är det sista de vill. Så det är söndra och härska. En annan i de här operationerna är vad fan säger man här?
avleda uppmärksamheten skulle jag vilja säga. De är igång med någonting. Just innan de kör igång med sin operation så behöver de att vi tittar åt andra hållet. Så det är där det boom händer någonting borta. Och det är där många av de här false flags händer i form av påstådda masskjutningar, påstådda terrorattacker, påstådda bilar som kör in i folksamlingar, påstådda ekonomiska krascher, påstådda virus, påstådda. Mycket av det här är för att avleda uppmärksamhet. Och när media helt plötsligt fokuserar 95% på en sak, Michael Jackson eller O.J. Simpson eller vad det än är, alla tittar däråt, jag tittar. Vad är det egentligen? Vad är det? Så när man tittar på de här stora fallen, kolla samtidigt, vad hände under den här tidsperioden? Var det Iran-kontraskan? Vad var det som var igång när helt plötsligt avledningsmanöver? Så det är en del. Var medveten om när det plötsligt säger boom där borta och alla tittar däråt. Kolla här. Det är här vi ska kolla. Det är precis som när man ser en trollkarl som står där och blomma, magi. Eller, för alla tittar på den handen där han håller på att göra så här. Den du ska hålla koll på är den som är bakom ryggen, i fickan, så här. Så hela tiden kolla runt den här magiken innan du köper. Det kanske är magi, men jag har aldrig sett det på riktigt, utan oftast så är det någon form av trick. Den viktigaste av dem alla är problem, reaktion, lösning. Den här. De här sötnosarna som ju älskar att styra oss. Regering. Att regeras. Regering betyder ju att regera över någon, inte att hjälpa någon. Government, som det heter på andra språk. Government, det är latin, betyder kontroll och the mind. Government, vilket betyder mind control, själva ordet i sig. Men i alla fall, officiellt är de där för att jobba för oss, hjälpa oss, stötta oss och hela den här biten. Men av någon märklig anledning så har det en otrolig förmåga att bara bli sämre och sämre och sämre och sämre. Ända tills nästa val, när allting ser jätteljust ut och sen blir det sämre och sämre och sämre. Och sen till nästa val, då ser nu frihet och demokrati och allt det här. Jaha, och det lät ju asbra och sen blir det bara sämre och sämre. Vad är det som händer? Grejen är att romarna kom på att om de ville pusha sin agenda, om de bara pushade den på oss, det var ju möjligt alltså. Men samtidigt, de var inte speciellt många och befolkningen var stor. De hade en stor armé, men då skulle de behöva dela med befolkningen hela tiden. För befolkningen, om de bara körde på sin hårda agenda, då skulle det bli motståndsgrupper, det skulle bli sådana underjordiska rörelser, det skulle bli allt möjligt sådär. Vilket vore asjobbigt för en diktator. Så vad man istället gör är att man ser till att man blir hjälten och räddaren. Hur gör man det? Jo, grejen är att man skapar ett problem. Man har redan lösningen. Lösningen, om det är vaccinerna eller vad det än är för problem som kommer, så skapar man problemet. Boom! Någonting säger pang där borta. En terrorattack, en bomb, en ekonomisk eller finansiell krasch eller någonting, ett virus, någonting som säger woof där borta. Anledningen att man gör det är för att få en känslomässig reaktion från oss. Problem, reaktion. Den reaktionen de är ute efter är herregud, vi behöver skydd, vi behöver skyddas. Och då vänder vi oss i god tro till de som vi har fått uppfattning av är där för att hjälpa oss och styra oss och hela den här biten. Så vi vänder oss till dem som är faktiskt de som har skapat problemet och säger, men snälla, hjälp oss. Och då säger de, ja, men du måste ju förstå att det här problemet, det är ju så allvarligt problem så att enda lösningen vi kan komma med är och boom, in kommer lösningen. Som är någonting som vi aldrig hade accepterat hade det inte varit för problemet. Problem, reaktion, lösning. Så jag skulle vilja säga nästa gång det dyker upp ett stort problem som är baserat på rädsla. När den reaktionen kommer, ta den som en djup inandning istället bara. Hitta en katt, kela med en katt, ta en promenad, lukta på en blomma, gå ut i naturen innan du reagerar. Jag säger inte att du inte ska
vara medveten utan bara boom. Men istället för att gå in i rädsla direkt och bara köp lösningen rakt av. Ta det lugnt, så här. Och när du sen är i balans, kom tillbaka och så se vad är det för lösning som jag blir erbjuden, för det är alltid så himla fint paketerat och snyggt. Men vad är det egentligen som är lösningen på det problemet som just presenterades? Och nu för tiden när folk inte har någon form för koncentrationsförmåga kvar överhuvudtaget, så är det väldigt ofta i nyhetsinslagen att de presenterar både problemet, reaktionen i form av någon som de intervjuar som står, ja, jag såg det rullade huvuden här och någon sprängdes i luften där, det var så hemskt. Ofta är den personen de intervjuar del av operationen. Reporten del av operationen, inte alltid medvetet. Men det är just det de är ute efter, att vi ska sitta, herregud, och var det barn och kvinnor som dog? Ja, inga gamla gubbar. Nej, bara vackra. Ja, så här. Och sen så kommer det ofta via reporten, eller att de går tillbaka till studion där de har någon expert, som när du börjar kolla upp de här experterna. Vad är det för ett puckhuvud de har bjudit in, som väldigt ofta är kopplat till exakt samma maktstruktur, som då det är samma gamla, du vet, upp i skottkärran, rulla in dem på scen, och så är de helt plötsligt experter inom det området också och kan bortförklara allt annat sunt bondförnuft. Ja, och där kommer lösningen. Och den lösningen, det är den vi måste akta oss för. För att vi är tillbaka till att fienden kommer från insidan. Och det är det här som, alltså mitt hjärta gråter när jag ser Sverige, denna sånt underbart fint land, och som ruttnar inifrån. Bara för att folk bara sitter och pillar navel och tittar på sporttexter. Jag vet inte vad som händer, men någonting är fel. Nu är det jag gör så här på mig själv. Ja, men det var väl samma som romarna gjorde, alltså send in the circus. Så att, jag menar, håll folket upptagna så kommer de inte orka. Och det, jag menar, vi har ju massa av de här styrsystemen egentligen. Om man säger att vi har ett arbete 40 timmar, du kanske har barn och du har ett hus. Så det finns liksom ingen kraft över. Jag tänkte på det här du är inne på. Det är ju väldigt mycket försäljning. Jag arbetade inom försäljning i många år. Då hade man ju de här olika slogans, eller de här korta. Då. Bland annat så fanns det Spin och Ilia som var två ganska populära försäljningsmetoder. Och Spin betyder ju situation, problem, innebörd, nytta. Och Ilia betyder idag, lösning, innebörd, accept. Och det är ju egentligen... Kan du upprepa det igen lite långsammare, snälla? Spin betyder? Situation, problem, innebörd och nytta. Så det var är nästan problem, reaktion, lösning. Alltså exakt. Så det var på det sättet det var tänkt att du skulle bygga upp din retorik när du gjorde försäljning då, för att skapa de här. Och den andra var ju då idag, lösning, innebörd, accept. Och det var ju också, det är ju samma, det är egentligen samma metodik. Det är samma. Ja. Och det är där när du börjar kolla på de här. Jag har ju följt och exponerat speciellt en grupp som åker runt globalt och utför sådana här terrorattacker. Jag har ju varit i arslet på dem med en eldkastare. Och där är bland annat också att de har marknadsföringsexperter, alltså byråer som är inköpta för att hjälpa till med slogans som Charlie Hebdo eller Texas Strong och alla de där. Allt det där är förberett och, som slogans. Det enda som fattas, det är jingeln, alltså musiken, den kan de inte riktigt få till. Bortsett från det så är alltihop bara en marknadsföring. Det här och här och här. Och ju mer folk gråter och ju mer de blir känslomässiga, desto lättare är det för den här försäljningen går igenom. Det är där, fråga vilken som helst inom marknadsföring, om du ska sälja något som livförsäkring eller något sånt här astråkigt. Varför är det helt plötsligt, du vet, en vacker solnedgång och farfar är ute med sitt barnbarn och går med en border collie och allt är i de här vackra färgerna och han, har du tänkt på att du ska snart dö och bli nedgrävd, känn lite skuld också så att du måste ta hand om barnen, så investera i den här. Och sen så här, 30 sekunder, gud, jag mår asdåligt, jag måste skaffa en livförsäkring. Var kom det ifrån? Det kom därifrån.
Psykologisk operation. Jag vill bara säga en sak när jag passar på. Sverige, varenda in i helvete. Sverige har ett en psykologisk operativ enhet i Enköping som bland annat var med. De var väldigt stolta och gick ut, jag tror i Dagens Nyheter, och berättade hur de var del i att mörda Gaddafi som var ledare för ett annat land som var en frihetssymbol för hela Afrika. Vad än en gång in i helvete håller Sverige på med alltså. Och sen polera sitt yttre. För jävligt, åtminstone stå för det som andra länder. Bofors också, vad är det frågan om i ett sånt här land? Det är bara skrota skiten och smält ner och använd det till plogar och spadar och kanske en kopparmugg. Istället åtminstone stå upp för och säga ja, vi tillverkar väldigt avancerad teknologi som kan mörda folk på sådana avstånd. Ericsson, ja det är fantastiskt med 5G och man kan fullständigt precisionsbomba alla möjliga. Stå för och säga ja, det gör vi. Nej, inte Sverige. Sverige, Björn Borg och ABBA och hela den här biten. Det är så bra annonskampanjsnamn så att andra länder går på det. Nej, den här dubbelmoralen, åtminstone stå upp och säga jag är ett as, jag är en skitstövel, jag bryr mig inte, jag vill bara tjäna pengar, jag bryr mig inte om det är på andras bekostnad och död spelar ingen roll, men det handlar om aktieägarna, vi måste leverera. Okej, fine, då vet jag. Men det här, jag tycker som politiker, de borde ha som Formel 1-förare med alla dekaler, vem som sponsrar dem och vem som de jobbar för egentligen. Ja, då, okej, vill jag välja den här? Jag tror inte det. Den här då? Nej, jag tror jag går och bakar istället för att det här är inte ens värt den delen av mitt liv och lyssna på saker som ändå inte kommer att vara sanna. Ja, nu gick han igång lite där. Nej, men det är ju samma, du är inne på samma där med politikerna egentligen då, som har skapat problem och sen så ska de någonstans vara lösningen på de här problemen då. Va? Det är, Emil, förlåt att jag avbryter dig. Det är så sant det du säger. NATO löser problem som NATO har skapat. Alla de här stora organisationerna löser problem som de skapar. Som inte fanns där. Folk säger så här, men gud, alltså infrastrukturen, den borde ju ha blivit bättre, den är bara sämre och sämre. Det är liksom alla de här problemen, var kommer de från? Från de som har skapat det. Ja, men elavbrott nu i Spanien och Portugal, och Bali också, herregud, vad är det som händer? Ericsson kontrollerar elen i 180 länder, plus tror jag till och med. De här problemen är en strömavbrytare, en ström som man bara säger av. Ja, tror du de har blivit tillräckligt skrämda än? Nej, vi håller kvar lite. Är det kallt i Texas förresten? Ja, det är då, ja, dra på lite. 10 000 hushåll i Enköping, du vet, eller ja, nu har de frusit tillräckligt länge. Nu kanske de fattar när kriget kommer på. Vad hände hela strukturen? Jaha, nu funkar det igen. Gud, tack och lov, Sverige, myndigheterna tog hand om oss. MSB, jag säger än en gång, vill ni se ett terrorverktyg så är det MSB. När kriget kommer, fuck off, säger jag bara. Det finns, de till och med jobbar, de är direkt kopplade till amerikanska firma. De har varit i USA och fått medaljer. Jag bara säger, och när chefen för FIMA, den här kvinnan Diane, jag har glömt hennes efternamn, kom efter att de hade friterat Lahaina på Maui, så kommer FIMA-chefen som var del i hela den där fruktansvärda massakern, kommer till Stockholm av alla ställen. Okej, var träffas de? De träffas i bunkern under Johannes brandstation. Den som jag under så många år har sagt, det var därifrån attacken på Olof Palme, det här påstådda mordet, leddes, en del av den operationen leddes från exakt den bunken där 112 eller 911, jag vet inte vad det heter på SOS Alarm, den centralen, jag vet inte om den är kvar där fortfarande. I exakt den lokalen kommer hon att träffa dem med. Det är ruttet inifrån och det är era skattemedel som gör att ni sänker er själva. Vakna upp. Jag ber er, jag är orolig för Sverige alltså. Ja, men nu har vi bara signat över så att USA kan ta över eller är i varenda militär. Alltså,
väck mig, Ja, nej, men då har jag väck varit inne mig. egentligen på, vad heter det, hela den här, det är ju egentligen storyn rakt igenom, och det vi har pratat om idag, det är ju den här divideringen som har skett. Och desto mer då man dividerar människor, desto svagare blir vi då. Det är samma punkten då, va? Att om vi går tillsammans så blir vi starka. Så att, men det är ju det som någonstans är lösningen på det här, att vi behöver komma tillsammans. Och det är så många punkter där vi kan enas. Vi behöver inte komma överens om varenda grej då, utan egentligen behöver vi enas om det här att vi vill egentligen bara ha det bra. Och det är egentligen bara en enda grundregel som behövs. Så det är ju liksom do no harm, gör ingen skada. Så det är den enda lagen men egentligen vi skulle kunna basera allting på och sen bygga vidare därifrån då när vi väl har enats. Så jag menar, det är ju ingen som vill egentligen leva i det här, och vi som har barn har ju definitivt ingen som helst vilja att de ska behöva leva i ett samhälle som är då. För vi är ju snart där i det här 100% kontroll. Och skillnaden med mig och många andra är att jag är liksom internationellt, jag ser det jag är i många olika länder och ser det exakt samma agenda som utspelar sig. Folk tror att det här är bara i Frankrike, det här är bara i Tyskland, det här är bara i Sverige. Absolut inte, det är en global agenda. Och där den här globala agendan då har hantlangare som är statsministrar och försvarsministrar och så. Deras lakejer, det enda anledningen att de är valda är inte för att de är bra på att styra, tvärtom de är bra på att lyda. Det är det här de är bra på att säga, ser bra ut på presskonferenser och vi ska ta ett tag i tur med det här och byken ska tvättas, hela den här biten. Absolut bullshit. De är där, de är handplockade, vi har valt dem. Än en gång, de var valda innan vi fick kandidater som alla hade kontrolltrådar bakom sig eller tyglar bakom sig. Så vi kunde välja då, vilken av det här fingret vill du ha? Centern, Moderaterna, Vänsterpartiet, Socialdemokraterna. Vem vill du välja i denna demokrati? Enda saken var att det spelar ingen roll för att armen tillhör mig. Det är det här, det är liksom en illusion och vänta på att lösningen ska komma därifrån. Alltså om armen tillhör mig, tror att jag löser det problemet? Nej, jag tror inte det, utan det får vara att det är vi som gör det. Och en del av det här, jag är absolut inte för våld, jag gillar inte demonstrationer. Fred. Nej, det där är ganska aggressivt tycker jag. Jag gick med en fredsdemonstration i Göteborg, jag bara tänkte, helvete nu. Men det är mod att stå upp, det är mod att inte göra. Det är mod att jag gör inte det här. Jag känner efter hjärtat, det är väldigt enkelt. Folk säger det är så komplicerat. Det är det inte alls. Det är det inte alls. Som Emil sa, do no harm. Gör inget ont. Enligt Raj-yogan så är en perfekt handling det är att a perfect action is some. Nu jag vet inte hur jag ska övertala, men det är liksom att du gör någonting som inte skadar någon och som har någon form av belöning till någon, dig själv inklusive. Alltså att det är hela tiden, jag är inte religiös, men det fanns en bok som baserade sig på 10 stentavlor, eller stentavlor där det var 10 rader. Slå inte ihjäl någon. Behandla folk med respekt, speciellt dina föräldrar när man varit här längre än dig. Skäl inte, ljug inte, ta inte någon annans partner. Det är ganska, du håll det till dem. Ja, det funkar väldigt bra att behandla andra precis som du gärna själv vill behandla. Och om du inte är masochist, då funkar det rätt bra. Och jag såg, det var några dokumentärfilmer, jag tror att de reste till stil 50 länder eller något sånt. Det var väldigt många länder där de intervjuade folk om vad vill du ha ut av livet? Vad är viktigt för dig i livet? Och det visade sig att alla, det spelar ingen roll om de var ute i djungeln eller i Sudan eller Zimbabwe eller i norra Korea eller vad det var än var, så ville folk mer eller mindre samma sak. De ville ha lugn och ro och lycka. De ville att deras familjer skulle må bra, att deras barn skulle kunna få en utbildning, att de hade pengar så att de kunde
leva. Du vet, det var inga stora, de flesta hade inte sådana jättestora drömmar, utan bara att allting bara funkade, mat på bordet, att de kunde ha fest någon gång ibland och uttrycka sig i form av att skriva eller måla eller spela eller alla sådana här grejer. Och sen var det 5%. Politik, sport och vad var det mer? Religion. De 3 grejerna, där blev folk osams. Det var still 3% av 100. Där. Och det är här hela fokuset läggs på av de här psykopaterna som vill söndra oss. Det är där det hela tiden pumpas in via de här 3, sport, politik och idrott. Nej. Sport, politik och religion. De 3 där. Bortsett från det, alltså jag har varit i många länder. Jag träffar fina människor nästan överallt. Jag träffar också verkliga arslen som också en del av dem tycker att jag är en sån. Så go figure. Det är liksom det är vad det är. Vi är väldigt olika. De flesta tycker jag är väldigt underbara. Och i grund och botten, när folk inte har blivit misshandlade av livet, så är de harmoniska och välvilliga, kärleksfulla, generösa. Speciellt i fattiga länder. Alltså ju värre folk har det, desto finare är de, tycker jag. Och jag bor här på Bali där befolkningen är, alltså det är en sån vänlighet bland de här människorna som jag aldrig har varit med om. De är så fina alltså. De är så fina. Så att, ja, mycket att lära. Ja, vi har några steg att gå. Men grejen är att nu börjar det närma sig, eller det har du gjort länge egentligen då, men nu börjar vi närma oss den punkten, om man säger point of no return, så att det börjar bli hög tid just det här och börja. Och det som du är inne på då, jag menar vi är då, om du är 95% eller vad vi är, men vi är ju absolut majoriteten, så det enda som hade behövts egentligen, det är ju att majoriteten går tillsammans och enas över de här, om man säger ganska grundlagarna eller naturlagarna som man kan börja stå på, och sen försvinner ju allting. Så egentligen är det är ingen och vi behöver definitivt ingen våldslig revolution eller någonting, utan hade det bara varit då att man någonstans säger det här då, ja, enough is enough då, alltså då är skiten över, då har vi den här framtiden framför oss där vi kan liksom leva och ha det jävligt gött och slippa de här problemen. Men det krävs mod. Det krävs mod. Det är därför det är så roligt att se dig, Aida, också. Så det krävs mod alltså. Och det modet är att se sig själv i spegeln och bara, är jag del av det här? Är jag på något sätt delaktig? Nej, men jag jobbar ju på inkasso. Okej, så vad är det du egentligen gör? Folk som har råkat illa ut, varför råkar de illa ut? Var det för att de var fullständigt ansvarslösa? Eller var det, nej, det var skatteåterbäringen kom inte i tid. Boom, de har inget hus. Du vet, eller ja, men socialförvaltning, vi ska ta hand om de här barnen. Jag var tog de vägen? Jag helt plötsligt, ja, hej du, nu blev de, jag vet inte, pundare och hela grejen och hamnade i prostitution och barnen försvann dit och datten. Eller, alltså det är så många delar av samhället som i USA är 40% jobbar åt amerikanska staten, 40% jobbar åt regeringen. Hej och ja, alltså jag vet inte hur stor del det är i Sverige, men väldigt många är där Sverige är så avancerat i allt utom tänkande i min värld, fritt tänkande åtminstone, men inom teknologi, inom så många olika grejer, där den teknologin är det som är del i att förslava världen. För att de här, om man tittar på vem som egentligen ligger bakom allt det, de är inte många. Alltså egentligen är det ju någon där nere med horn och en gaffel som är lite rödlätt i hyn. Grundtankesättet kommer därifrån. Så är det, jag vet inte. Och sen har det på något sätt tagit över de här individerna. Men de som utför det här mot oss, det är vi. Vi gör det mot varandra. Det är det här som jag inte förstår. Men för att vi har liksom hamnat i situationer med banklån och med, ja men jag får inte någon pension om jag helt plötsligt ställer mig upp och kanske någon tycker inte om mig om jag helt plötsligt börjar prata. Alltså det är politiskt korrekt. Här kommer ett finger igen. Hela den här biten. Låt hjärtat vara med. Glöm för all del inte det.
Hjärtat vet. Och varför mår folk dåliga? För att hjärtat vet. Du är en fegis. Du sitter och förråder dig själv och dina barn och din framtid. Det är för jävligt, ja, men det är bekvämt. Nej, det är det inte. För att hela skiten håller på att gå åt ett visst håll, ofta neråt mot han, på grund av individer som dig. Jag vet inte ens vem jag pratar med. Men de som känner igen sig i det här, det är det här, ja men jag har ett bra jobb på Ericsson. Okej, så exakt vad är det du gör? Ja, jag har ett bra jobb på Bofors. Ja, okej, så exakt vad är det resultatet av det du gör? Ja, men jag jobbar på Televerket, vi utvannar sån här cyberteknologi som är jättebra på att kontrollera små länder. Okej, så exakt vad är det du gör? Ja, men det är väldigt bra för att vi har fått patent, vi har 6 000 patent nu som styr allt det. Ja, men i vilken riktning styrs det? Det är hela tiden mot den här centrala kontrollsystemet. Åt helvete illa är det. Så alla de här som har fina karriärer och välbetalat jobb och reklambyråer som backar dem och regeringen står och applåderar. Se dig i spegeln och fråga dig själv. Polis också, vad i helvete händer med poliserna? Ja, vi ska ta hand om folk. Är det ni gör när ni står och knackar dörr och ska sätta in smartmätare och jag vet fan inte alls? Nej, ni är våldsmän alltså. Det är fan kriminella gangsters är det som ni representerar. Och det ni gör är kriminellt. Bara för att det är gangsters som har beslutat att lagen tillåter det här. Fuck off, säger jag. Den där lagen, det är bara att stoppa upp någonstans. Vem har ens godkänt den? Vem har godkänt att man får gå och banka sig in och slå in dörren och hämta barn och allt möjligt för att de inte vill gå i skolan? Alltså det är så många grejer där polis, bara för att ni har en uniform, det ger er ett ansvar. Har ni uniform så det kommer med ett ansvar. Det ansvaret när ni signade upp för det här jobbet var officiellt att ta hand om befolkningen, ta hand om människor nära och kära, inte organiserad brottslighet. Titta vad som styr. Vad är det som styr? Är det någon Buddha som sitter i toppen och säger och frihet och allt? Nej, titta på vad som händer runt omkring er. Det är någonting som luktar väldigt illa och jag tycker det kanske är dags att titta åt det hållet och se, glömde jag något i ugnen? Är det något annat som luktar skit där? Det är skit för att det är korrumperat. Nej, inte Sverige som är så rent och fint. På Bali kan man åtminstone betala sig ur situationen. Systemet här är gjort korrumperat så att de ska kunna att de kan ta det på vad som helst, för reglerna är så här. Så om de vill sätta dit det så gör de det, och då är ditt sätt att ta det ur det, vem känner du eller kan du betala? Om du inte kan det, då går det åt helvete. I sådana länder som Sverige, allt digitalt, allt kontrollerat, allt styrt, du har inte en chans. Du har inte en chans att helt plötsligt titta. Det är många länder där folk helt plötsligt sitter på mentalsjukhus och allt möjligt bara för att de pratar som vi gör nu. Alltså jag har fått reda på att jag har och ser fram emot en 18 till 22 års lång betald semester om jag kommer tillbaka till Sverige. Vad har jag gjort? Jag har aldrig sparkat en hund. Jag har aldrig sagt något rasistiskt. Jag har aldrig gjort ett brott vad jag vet. Jo, det har jag. Men jag har gjort saker med pass och grejer för att hjälpa att smuggla ut folk. Sådana saker har jag gjort. Till och med stämplar av morötter. Man kan göra en stämpel av morot och sen torka den. Och så använder man den istället. Sådana saker har jag gjort. Och det står jag för att alltså om en lag säger någonting som bryter mot mänskligheten, då bryter jag den. Jag fullständigt skiter i den lagen. För det är inte rätt. Jo, det är det, för de har bestämt. Vem har sagt det och vem har godkänt det? Har någon frågat oss överhuvudtaget? Nej. Då kan de än en gång. Det där är en säger sån... något, Aida, snälla. Nej, men just den biten håller jag med dig så hårt i. Där har jag faktiskt fått ett helt gäng ovänner just för att jag säger att lagen betyder ingenting för mig egentligen. Det är helt oviktigt, för att om någonting är fel och det är en lag,
så kommer jag kommer välja det som är rätt över vilken lag som helst. Och du kan inte vika mig för en lag, du kan fängsla mig och sådana saker, men jag kommer att bryta mot lagar om det går emot någonting som är en mycket viktigare värdering, så som att värna om andra människor eller hjälpa någon på det sättet som du gjorde eller sådär. Det är inte viktigt för mig. Om lagen kräver att jag gör det sämre eller elak mot någon eller något sånt, eller gör något som är fel, jag kommer aldrig gå med på det. Och där har jag också, där är många som säger, ja men lagen säger, jag bryr mig inte. Vilken lag? Det skapas nya lagar. Det är tusenvis nya lagar per år. Var kommer de ifrån? Det är del av det här gallret som bara låser in oss. Jag lovar, vi har garanterat brutit lagar redan idag utan att ens veta om det. Sen är ju det en extrem psyop dessutom, och överhuvudtaget kalla det lagar. För lagar är sånt som är statiskt, det är lika för oss alla oavsett var du befinner dig på jorden och så vidare. Så detta är ju regler, och det är också en sån tankevurpa som man lurar in sig att det här är en lag, men det är ingen lag, det är en regel. Och det är en jävla skillnad då. Va? Så det som är lagar, det är ju det här som egentligen då, do no harm, och det är liksom, det är lika för oss alla. Medan de här reglerna då, den här regelboken är ju olika beroende på var du befinner dig i, vilken världsdel och allting då. Va? Så de här jäkla reglerna, det kan jag väl lägga till sådana fingrar på den. Ja, men det är just det, någonting som, hur kan det förändras beroende på vilken plats du befinner dig på? Är inte det, kan man inte komma på det själv? Va? Hur kan någonting så viktigt som en lag, om lagen står över allting annat, hur kan det förändras beroende på om jag befinner mig här eller här? Det är skitkonstigt. Men det är också var du befinner dig i samhället, för på något märkligt sätt så är det som att alla böter och nästan alla lagar, det handlar om oss, det är vi som är utsatta för det. Men när du kommer bara, då helt plötsligt så gäller inte de lagarna, tvärtom. Och då tycker jag än en gång, då aktiveras de här berömda fingrarna. Att liksom allvarligt talat, ja men demokrati, okej, vad är demokrati? Om du tittar på vad är demokrati? Ja, om vi röstar här, ska vi hänga honom? Ja, 8 röstar för, 4 röstar 2. Då är det ett demokratiskt beslut. Häng honom. För mig är det en lynchmobb. Alltså tillbaks till hjärtat hela tiden. Låt hjärtat vet, om vi tystar den här rösten och känner efter hjärtat, då vet det är fel att sparka en bebis, fel, krama en polisman, rätt, så han kanske lugnar ner sig. Och så det är liksom, titta på barn, om inte vi har sabbat dem från början så har de det inbyggt i sig själva, som är helt tagna av naturen, helt fascinerade av hur en myra kan springa runt och en fjäril flyga. Det är där vi har gått snett alltså. Men nu är vi vuxna och intelligenta. Okej, vad hände? Jag vet inte, men den här intelligensen, jag har aldrig sett någon riktig psykopat som verkligen gör skada som inte är intelligent. Så den här intelligensen, jag tar ju bra mycket hellre en lägre IQ och ett gigantiskt hjärta än någon supersmart iskall individ som Carl Bildt, eller sån här som det låter så bra, men när du ser handlingarna så är det så här, men herregud, det här är på en nivå som, alltså vi pratar massmord och grejer i olika länder, som de här, ja men så är det, för att nu har vi har suttit i långa samtal och det här har vi kommit fram till att det här är rätt för sanning och demokrati. Vakna, snälla, det räcker nu alltså. Det räcker, hur många ska fara illa innan vi börjar. Jag förstår inte, jag tycker det är bra många år jag har varit igång. Jag är trött alltså. Och jag tycker Bittner, låt honom vara den sista som ställde skorna. Jag tyckte, ja, han förtjänade bättre alltså. Och som så många andra också. Ja, jag menar vi alla vill ju uppleva det här
som någonstans finns bakom eller på andra sidan det här staketet. Så att, och vi kommer bara komma dit i gemensam styrka. Vi kommer inte kunna komma dit. Och det är också en sån, vissa om man säger nästan väljer att fly eller isolera, så då är det heller ingen lösning att bara lämna eller fly problemen, utan de kommer fortfarande finnas kvar där, utan vi behöver lösa det här och vi behöver komma ifrån det liksom. Och det gör vi tillsammans. Och med det Men vet du vad? pass. Så här är det, jag har aldrig försökt förändra någon. Jag har aldrig försökt pressa min åsikt på någon. Ja, ni har ju valt att bjuda in mig, så då ser jag det som att okej, fine. Men bortsett från det, den enda människan jag kan förändra är mig. Så är det. Min fru har försökt under många år. Det är ett fullständigt misslyckande. Hon har inte lyckats än. För att det går inte. Den enda, så ser jag det i alla fall. Så den enda vi kan förändra är just oss själva. Men det är därför den stora förändringen blir också. Och om man börjar fokusera på sådana handlingar som du pratar om, där det är så många som är vilsna, det är så många som behöver hjälp och stöd, istället för att försöka gå på världspolitik. Jag menar, hur mycket behöver vi kunna om hur illa det är? Jag menar, det är illa, det är riktigt illa. Okej, fine, då vet jag det. Fokusera istället på de som är runt omkring dig, grannar, nära. Du vet, ta hand om dig, naturen, djuren, om du inte vet något annat. Och så fokusera på också att bli så ren som möjligt här inne och släpp rädslan så mycket som möjligt. Så att du kan göra det, så att du börjar höra ditt hjärta. För hjärtat talar hela tiden. Och det här som, ja, jag mår inte riktigt bra, jag får sådana migrän och jag får allergiutslag. Din kropp säger, det är någonting som är fel. Det är någonting som är fel. Nej då, jag tar mer piller bara. Alkohol brukar funka rätt bra också. Bara tryck ner det. Ja, jag gick in i väggen. Ja, din kropp har försökt säga länge, du går åt fel håll. Vad det än är, jag vet inte åt vilket håll folk går. Men ett land med sånt välstånd som Sverige, jag har aldrig sett folk som är så upptagna av vad. Jag menar, jag kommer till Sverige och säger, ska vi träffas på en fika? Ja, låt mig se, vecka 28, det är vecka 4 nu. Vecka 28 har jag en torsdag ledig. Jag ville ta en fika, jag vet inte ens vad vecka 28 är. Vi i resten av världen har ingen aning, vad är vecka 28? Vad hände? Liksom, alla är så stressade och pressade och grejer, och det ska vara välstånd. Massor med skilsmässor, ja, men vi kan döma resten av världen med tvångsäktenskap och sådär. Det är verkligen hemskt, men kolla, vi kan inte ens få ihop det själva. Jag tycker städa egen och sen stå upp i mod och bara, det här är inte rätt. Och det magiska ordet är nej. Det är nej. Istället för att bara följa med. Det här känns inte bra i mig. Bara innan du säger automat ja eller automat, bara känns det här rätt för mig? Det här nya, nu ska vi införa det här i fler kameror eller vad det än är. Eller sätta dit en 5G-stolpe rakt i dagis, i lek. Känns det här rätt i mig? Det är ju helt åt helvete illa. Nej, det gör det inte. Okej, fine. Där har du någonting att börja med. Det är inte att slåss, det är inte att bråka, det är att säga nej. Nej, nej, nej. Och sen i det nejet till sist så kommer det ett ja som verkligen är ett ja istället för ett automat ja som bara säger ja till all galenskap och som har tagit oss till den här situationen där vi är i nu. Snälla, snälla Sverige. Så vackert land. För helvete, en spark i arslet och bara få igång den här hjärtfrekvensen igen. Medkänslan, omtanken. Det landet som var så fint där folk verkligen tog hand om varandra. Nu vet man inte ens vad grannen heter och det är liksom kort eller portkoder och ingen kommer in någonstans och folk träffas bara på Tinder. Vad fan hände alltså? Ja, vilsna, hitta hem. Vägen hem är via hjärtat. Ja, det är ju också det här, alltså det är ju extremt mycket som handlar om att gå inåt.
Och lära känna sig själv och likadant då ta ansvar för sina handlingar och så här. Så det stämmer ju som du säger, du kommer aldrig kunna förändra en människa, utan det enda du kan förändra är dig själv. Så det är ju där det börjar, liksom. Börja och nysta och börja hitta tillbaka till din kompass, för den finns där inne bakom alla dimridåer liksom. Vet du, jag har blivit intervjuad mer än 1300 gånger. De flesta intervjuerna är 2 timmar. Det är många timmar. Om det känns som att någonting har varit av intresse där ute. Annars så hade jag kanske blivit inbjuden 2 gånger och sen har det varit slut. Det jag hela tiden säger är hjärta, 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 hjärta. Det är hjärtat, hitta tillbaks till hjärtat. Och sen har jag, vägen dit har varit, för att få förtroende är för att jag har då blivit kunnig inom speciella områden där jag har varit del i att stoppa och vågat stå upp emot de här krafterna. För det är inga blida krafter alltså, speciellt inte när man kommer själv. Det är brutalt utav helvete. Men samtidigt, det är i det modet som smittar av sig så andra får mod också. För vi är rädda allihop. Ja, det är lätt för dig att säga du är modig. När behöver man mod? Man behöver mod när man är rädd. Ja, så jag har varit modig. Bra jobbat mig. Jag hedrar mig själv för det. För jag vet hur rädd jag har varit många gånger samtidigt och ändå gjort. Och ändå hjälpt. Och ändå åkt dit. Och ändå stått där själv. Omgiven av poliser och militärer och fan, och hamnat in i förhörsrum och råkat ut för alla de här. Jag vet, det är, men saken är att det behöver inte vara så för alla. Vissa av oss väljer de här rollerna. Och jag menar, jag klagar absolut inte. Jag är väldigt tacksam att jag har fått leva det här livet och gå den här vägen och att jag fortfarande är här. Det är absolut inte att klaga. Men vi har olika roller allihop. Och din roll, vad du än är, vem du än är som lyssnar ut, är det som ger dig gåshud. Det som ger dig gåshud är din väg. Din väg. Och jag garanterar att den inte kommer att vara lätt. Nej, du kan inte bli konditor. Nej, du kan inte bli sån där. Nej, du kan inte bli det här och det här. Det som ger dig gåshud är din själ som pratar till dig och säger den vägen, den vägen. Och följer man den vägen, vilket kommer att kräva mod, här har vi mod igen, och uthållighet. Uthållighet, för det kommer vara många förhinder eller sådana här boom längs vägen, vilket jag tror vi alla 3 kan intyga utan att jag vet någonting om er. Men den kommer också vara enormt belönande och sen samtidigt blir det så häftigt att de på något sätt går ihop så att ja, men jag är bara bilmekaniker. Ja, men om någon ska åka på turné så är det väldigt bra att någon ser till att bilen funkar i de här lägena. Eller att någon har lagat mat som gör att vem den är som står längst fram och hojtar och gapar är mätt och glad. Och vi har alla olika roller att spela, men många ballar ur. Många ballar ur. Många av oss vet, tror jag i alla fall. Alltså det är inte riktigt bra det här. Det är inte, jag borde inte slösa bort mitt liv genom att göra vad det än är. Ja, men tänk på barnen, tänk på deras utbildning, tänk på deras framtid. Ja, jag skulle vilja säga, tänk på barnen, tänk på deras framtid. Om du inte ens kan tänka på dig själv i den här lägena också. Det är deras framtid, det är deras liv det handlar om. Vad är det för soptipp vi lämnar efter oss? Ja, högteknologisk soptipp, ett digitalt fängelse. Är det okej? I min värld, absolut inte. Det finns inte på kartan överhuvudtaget. Det finns inte. Riv skiten, bränn ner utan att vara våldsam. Så alla sådana här, alltså 5G-ton och hela den här biten som håller på att fritera folk. Vet ni att de är ditsatta utan byggnadstillstånd? De har tagit bort regler för byggnadstillstånd så att det är mellan den som tillverkar och levererar 5G-tonen och husägaren. Så husägaren får sin slant och sen kan resten av området bli grillat. De bara kör för att vi är så mesiga och bara böjer oss fram, drar ner byxorna och säger okej, gör vad du vill. Det är inte okej. Det är inte okej alltså. Nej, det är väl ganska bra summering av hela den här pratstunden och börja.
börja med sin egen bakgård, börja med sig själv och det här som du är inne på med barnen och det här med att man gör det för barnens skull. Det är ju den här gasmaskmetoden du har på flygplan, liksom att börja med att må bra själv och hitta det själv och sen kommer det gå alldeles utmärkt efter det. Och inspirera barnen genom att visa att ja, han vågade faktiskt stå upp. Hon vågade faktiskt göra det rätta, trots att det var press utifrån. Det är att vara ett föredöme, tror jag. Om man gör det rätta och barnen lyssnar och ser. De ser vad du gör, de pratar en sak, de tittar på dina handlingar också. Och om du är en som säger en sak och sen inte vågar, det är inte att vara någon förebild. Men Aida, jag vill höra din vackra röst här. Det är inte meningen att jag ska sitta och gorma hela tiden. Här. Jo, det är du som är gäst. Jag är här och svamlar hela tiden. Ja, okej, i så fall. Har du skrivit något på ditt papper där framför dig? Jag har skrivit flera sidor. En sak som du sa, en sak som du pratade om tidigare, om det här med terrorverktyg och FEMA och alla de här, fick mig att tänka på en gammal CIA-agent som jag lyssnade på. Och han berättar hur de gör det här urvalet när de ska välja CIA-agenter. Och han berättade att ifall man har någon form av diagnos åt det här hållet som gäller sociopat, narcissist, alla de här, så är man mycket mer attraktiv för att vara CIA-agent. Och han säger det rakt ut. Han sa att det är liksom meriterande därför att då är du mer villig att, du är villig och bättre på att ljuga bland annat. Manipulera, du kan vara undercover under långa tider utan att det ens bekymrar dig särskilt mycket. Du kan ljuga för eventuella partners, fruar. Du kan ha ett helt dubbelliv utan att det bekommer dig särskilt mycket. Och det tyckte jag var så intressant, för det är som en det var inte någon sorts affärshemlighet som han hade, utan det här är hur man gör urvalet. Och han själv kom från, han sa alltså, ju mer trasig barndom du har, desto bättre är du för agenturen. Och berättar att han själv kommer från en sån väldigt trasig familj. Farsan slog sönder hela familjen och sådär. Så han utvecklade sådana här komplexa PTSD-syndrom som gav honom lite, han blev lite sociopatisk i samhället till slut och så. Och det som räddade honom då från att bli full-on kriminell till slut var att CIA plockade upp honom. Och han var jätteduktig tekniskt, så det var så han kom in på det här, och sen så blev han en agent då. Så alla de här, innan man ens får komma in och göra själva provet för att se om man kan bli agent, kollar de ditt psyke först. Och där gör de den första gallringen. Är du för stabil mentalt och har för starka värderingar, så kommer du inte passa in där. Vet jag, längs vägen så har jag ju blivit vän med många väldigt högt uppsatta CIA, lönnmördare, alla möjliga. Min Skype, om jag skulle visa min Skype-grej, liksom lista då, det är hej och hår. För 10 år sedan hade jag aldrig trott det. Men samtidigt för mig är väldigt intressant. Istället för att jag spekulerar så lär jag inifrån, jag lär mig från dem, precis som nu du säger. Och det här är standard. Och jag tror till och med att min pappa som var med i Stay Behind, som var NATOs, eller är NATOs spökarmé, jag tror till och med att jag blev testad och att de avskrev mig för att jag var för mjuk och att jag var för det är saker som jag inte har förstått, lite traumatiska upplevelser jag hade som när jag var 17-18 år, där jag aldrig har förstått vad var det egentligen som hände, men som nu tror jag att de var igång och testade, och min pappa var del i också att stoppa att jag inte blev med. För oftast så är det just den äldsta sonen eller son nummer 2 som tar över i de här nätverken. Därför är det också intressant att se när man ser till exempel olika påstådda terrorattacker, när vissa av familjenamnen återkommer så här 20 år senare, så är det helt plötsligt en annan fast med samma udda ovanliga efternamn. Och jag skulle vilja påstå exakt det som händer. Men grejen är ju det är väldigt lätt, som jag sa till förut här, att människan egentligen,
om du inte har blivit sabbad längs vägen, så är människan en väldigt fin individ som vill skapa och må bra och är kärleksfull och generös och en. Så terror skulle ju aldrig vem skulle komma på att göra en sån här grej om de inte var helt körda i huvudet. Och därför så handplockas de här just för att empati känns grejen. Många föds ju, psykopater är ju födda som de är utan empati. Sen har du sociopater som har samma beteenden men som har blivit sabbade längs vägen. Det låter stil som att den här mannen har blivit det. Och de handplockar, ofta är det till och med så att de traumatiserar folk och sen använder de på andra sidan, att de fullständigt slår sönder. Men det här gäller också rika adelsfamiljer och inom kungligheter och så också, att man medvetet sabbar sina barn så att de kan ta över imperiet, vad det nu än är för imperium. Det är inom maffian eller exakt likadant också. Så de här stackars barnen alltså. Och så växer de upp och är helt körda för att de har liksom blivit så. Jag har träffat en del i England som tillhör den övre adeln, om man säger, du vet sådana. Som när du verkligen börjar prata med dem, då är det är fina människor, men de har ett psykopatbeteende. För de har ingen känsla. Alltså det är på samma sätt som att vi åker runt och kanske tittar ut över en äng och det är några kor som går och betar. En del ser vackra levande varelser som har 4 ben och kan mjölkas. Andra ser vandrande hamburgare och en vinst. Och på samma sätt som att de här som tillhör det laget, det övre laget i samhället, många av dem vi tror att de ser på oss på samma sätt som de själva. Att, ja, vi är alla människor, lika rättigheter. Absolut inte, absolut. De är uppfostrade väldigt medvetet om att se oss som en lägre del. Alltså som, ja, vi ser ungefär likadana ut, men vi har inte alls samma värde. Det är så rasister ser också olika raser. Ja, en vit är mer värd än en asiat. Hela den här biten. De ser på resten av mänskligheten så här. Och det är som Henry Kissinger som pratar om cannon fodder, alltså kanonföda och useless eaters. Om vanliga människor. Vi bara äter och är i vägen. Det är bara att skaffa sig av med dem. Och där är det där vi är för många enligt vad de säger. Överbefolkning i världen. Oj, det blev aktiverat igen. Jag har åkt runt i väldigt många länder. Det finns så mycket plats i den här världen. Alltså du skulle kunna stoppa in, jag vet inte hur många miljarder. Det finns sådana gigantiska landområden. Så hela den här överbefolkningsgrejen, absolut bullshit. Men del i att ja, det är bättre om vi gör oss av med en massa. För det de vill är att de har problem med att vi är så många så att de få ska kunna styra enkelt. Och där är det deras enda räddning här. Och därför är det, jag känner en stark desperation från deras sida nu. Att de måste få igång teknologin snabbt här. Snabbt. Innan massorna vaknar upp. Och där är vi tillbaka till Ericsson och andra företag ägda av sådana psykopater som jag precis pratar om. Men samtidigt också, den teknologin är teknologi som kommer därifrån. Teknologi ska vara, tycker jag, för att gagna mänskligheten, för att gagna och hjälpa. Den här sortens teknologi den är fruktansvärd. Bränn skiten. Ja, men det är väldigt smart. Bränn skiten, spräng den med den egna teknologin. Där hör den hemma. Och så gör något vettigt med era liv. Ingenjörer och arkitekter och allt möjligt som sitter där och det är fantastiskt vad vi åstadkommer. Nya vapensystem. Fy fan. Vem är ni? Ja, du skulle aldrig göra någon illa själv, men däremot så kan du skriva under på ett papper att just det här, nu har vi testat hela den här, ja det är fantastiskt, nu kan vi allt möjligt. Ja, men vad är slutresultatet? Se hur det används. De människorna som är delaktiga i det har blod på händerna. De har det. Det är inte bara att de sen sitter i fina kontor i Kista och andra ställen och en fin titel. Vad är resultatet av era handlingar? Jag tycker allvarligt talat, se er själv i spegeln. Som Michael Jackson sa, man in the mirror. Det är där förändringen kan börja. Och skärp er. Det är bara
Ja, men vad ska jag göra? Jag är bara en. Ja, vet du hur mycket, om man har en automatlåda, en växellåda, automat. Vet du hur många kugghjul som behöver tas ut för att hela skiten bara ska en liten grej och hela skiten tvärstannar. När Danmark var ockuperad, jag älskar den här storyn, när Danmark var ockuperad av tyskarna under andra världskriget så kom de in med sina stora Tiger-tank stridsvagnar och såg fullständigt omöjligt, alltså det gick ju inte att besegra en sån. Och motståndsrörelsen försökte på olika sätt och vis, det gick aldrig. Ända tills någon kom på att, vänta lite, det är dieselmotorer. En matsked socker i tanken och hela skiten skär. En matsked socker, det var kanske lite mer som behövdes. Och en Tiger-tank bara... Och så kunde de stå och vifta med det här kanontornet så här. Häll socker i hela maskineriet, stoppa det med socker. Det är det enda bra som socker kan göra. Ja, så det är det som är framtiden nu, hälla lite socker i riksdagen. Det är det som... Ta bort socker och allting annat och häll i den där skiten. Ja, nej, det behövs. Vi måste börja göra de här sakerna. Man in the Mirror tycker jag är ganska bra start. Börja med att inte göra saker. Och jag vill säga, var är männen nu när vi ska prata om man in the mirror? När jag har varit runt med Johnny Cash i Sverige och vi har gjort sanslöst fina turnéer. Alltså, vi har haft så mycket otroliga möten. Både Johnny och jag har varit helt, alltså sån här, vi har haft abstinens i månader efter de här. Var var männen? Överallt kvinnor, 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 en man. Kvinnor, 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 en man. Var är männen? Alltså någon påstår att vikingarna kom från Norden. Okej, var tog de vägen? Jag trodde att, ja men titta på svensken, han är så vältränad. Ja, kanske muskulöst, men vad hände med det här? Vad hände med mansmodet? Träna det istället för att stå där på en trampmaskin och räkna pulsgrejer. Vad är det värt? Vad har det för värde? Ja, det kanske går bra på Tinder, men resten av grejen, resten av livet och allt går åt helvete. Ta den energin och bygg upp mansmod och hjärta bara. Nu har jag musklerna, de är ju jättebra att ha. Använd dem till någonting som verkligen kan gagna. Ja, det är ju. Det är inte svårt. Det är inte svårt. Det är inte svårt. Och så ställ folk till svars. Jag tycker fantastiskt som Bittner gjorde. Absolut. Jag tycker Uffe Bejestrand, de här samtalen, en telefon och ringer upp de här myndigheterna. Alltså först tyckte jag när jag träffade Bejestrand första gången, det var en sån yllepytt mes. Jag bara, men gud, kan han inte ha någon form för egen åsikt? För allt var så himla inlindat. Sen hörde jag hans telefonsamtal. Alltså jag blev största fan i bakgrunden bara. Jag tar tillbaks allt vad jag sa för att hans avväpnande sätt var fantastiskt. Och det exponerar hur hela den här maskinen, de har ingen aning om vad de gör. För det är inte de som styr, alla pekar på varandra. Det är så systemet är designat. Vi tycker, ja det funkar dåligt. Det funkar perfekt för dem. Mm. Det är inte där för oss. Vi tror att systemet och socialen och alla de här grejerna och barn, jag vet inte allt vad alla de heter, att det är för våran skull. Kolla resultatet. Är det någon av dem som egentligen jobbar för oss annat än a-kassan som när vi först har blivit utspottade och fullständigt manglade av systemet så ska vi få tillbaks lite, ja men jag är värd någonting om jag kan få jobb. Jag kan få jobb på a-kassan. Gud vad bra, så jag kan försöka ge hopp till andra losers. Jag tar tillbaks det. Bara för att man är arbetslös är man ingen loser. Jag har varit arbetslös under många år. Men att på något sätt vända på den här steken. För folk säger så här, världen är galen. Det är den inte alls. Den är bara upp- och nervänd. Den har blivit upp- och nervänd. Det är som att titta på ett negativ. Grejen är, den världen som vi presenteras nu är just nu, de här psykopatiska krafterna har lyckats vända på steken alltså.
Så att det som presenteras för oss som gott är oftast ont. Det som presenteras som ont är oftast bra. Det som de försöker förbjuda, men kolla, det är asbra för kroppen. Det de försöker pusha in i oss via nålar och allt möjligt annan skit är oftast helt åt helvete illa. Så om du inte förstår världen, bara vänd den upp och ner 180 grader. Rup. Svart är vitt, vitt är svart. Vi är bakom spegeln. Vi är bakom negativet. Och det är hela tiden, titta där ut och gör förändringen där, när det är bakom oss vi ska kolla, för det är bakom ryggen på oss där de håller på. Så när de säger gå däråt, då skulle jag vilja säga tack så mycket, det är väldigt snällt att erbjuda den här, men nej tack. Gå igenom den här scannen på flygplatsen. All den här säkerhetsgrejen som är på flygplatsen är baserad på falsk terrorism. Det har inte varit så vitt jag har kunnat ta reda på, och jag har spenderat tiotusentals timmar på att studera terrorism. Det har inte varit ett enda terrorattack överhuvudtaget. Jag har inte hittat en enda. Så alla de här grejerna som för vår säkerhet, den behövs inte. Den behövdes inte då, den behövs inte nu. Vi behöver säkerhet mot dem. Så hela den här biten, ja, här, gå igenom den här skannen. Bara, ja, vad gör den? Ja, den kan ändra ditt DNA, men bortsett från det, bry dig inte. Bry dig inte, det är för din säkerhet. Okej, det är bara, jag säger alltid, tusen tack, det är väldigt snällt att du erbjuder mig den här väldigt eleganta dödsmaskinen. Tack, men nej tack. Jag gör det inte. Jag gör det inte. Ja, då, till sist så, jag gjorde i Holland en gång, så var det var lång kö efter. Jag gillar inte att stå ut och ställa till mig. Men jag går inte igenom den här, eftersom jag vet vad den här israeliska teknologin bland annat håller på med. Plus att det är en massa dolda grejer, garanterat, som aktiverar en massa skit i kroppen. Jag gör det inte. Och då, hon som jobbar där, en polsk kvinna, hon verkligen försökte övertala mig, för det ingick i hennes arbetsuppgifter, tror jag, att de hade blivit preppade. Du måste övertala dem, utan att hon visste varför att det var så viktigt. Och jag sa, tusen tack, det kommer inte att hända. Och till sist sa hon, men i så fall blir det konsekvenser. Jaha, sa jag, okej. Välkommen konsekvens, berätta. Du måste ta av dig skorna. Okej. Och då tog jag av mig skorna och då fick jag gå bredvid. Andra gånger, ja, då måste du följa med här in i det här lilla rummet. Ja visst, jag har följt med in i små rum där folk är så vänliga och försiktiga. Och är det okej att jag känner här inför byxlinningen? Är det okej? Varför vill du inte? Jättefina vanliga människor. Det enda det krävs är att säga nej, det här är fan galenskap, jag gör det inte. Ja, men då kan du inte resa. Då skiter jag i att resa. Ja, men så här kan man inte resonera. Jo, det är inte svårt, jag gjorde det just. När det inte känns rätt och du ser att det här är något som kan skada en annan. Vi är tillbaka till Emil igen. Om du ser att dina handlingar indirekt eller direkt kan skada någon, gör det inte. Om du inte menar det. Om du menar att göra någon annan illa, stå för det åtminstone och säga, ja, jag fullständigt skiter i det, puff, död, inte spelar det mig någon roll. Att du sen bor i Afghanistan eller något annat land, vad spelar det för roll? Jag fick bra pengar, okej. Men om du inte menar illa, och det skulle jag vilja säga att de flesta inte vill någon annan illa, då får du ta och stå upp och bara, det här är inte riktigt bra alltså. Ja, men ska du säga upp jobbet? Ja, inte vet jag, men om det leder till någonting väldigt dåligt, då kanske det enda sättet. Ja, men tänk om du blir av med pensionen då? Ja, kommer pensionen ens att finnas där när du blir så pass gammal? Pensionsfonder är något som de har rånat under alla år. De tömmer dem medan vi sitter här och, ja, men när jag blir 68, då ska jag spela golf i södra Spanien. Ja, det var tur, men den har tyvärr kraschat. Ja, men det är tur att jag har pengar på banken i alla fall. Nej, om banken mår dåligt och säger, ja kolla det finstilta. Bankerna, även i Sverige, får bara länsa ditt konto och säga, tyvärr, vi har gamlat bort våra pengar, så då tar vi dina. Mm. Ja, och förresten vad gäller pengarna, ja, men i så fall då litar inte jag på banksystemet, så jag vill gärna ha mina pengar nu. Nej, det kan du inte få. Ja, men det är väl mina pengar. Ja, det är det, så ge mig dem. Nej, vad ska du ha dem till? Vad har du med det att göra?
Jag ringer till Swedbank, det är ju inte ens en svensk bank. När du kollar så går den direkt till Federal Reserve. Alltså allvarligt talat. Ja, vi behöver ställa några säkerhetsfrågor. Hur många är ni i hushållet? Jag ville bara få reda på hur gör jag så på hemsidan. Hur många är ni i hushållet? Vad har det med det att göra? Du behöver svara på de här. Tänk om jag inte gör det. Ja, då kan inte jag säga att du behöver trycka på den knappen. Okej då, vi är 18. Ja. Har du någon gång varit delaktig i terror? Va? Alltså vad i helvete? Jag vill fråga om knappen där på en hemsida. Nej, jag byter bank. Ja, det kan du inte göra. Jo, det kan du. Nej, det kan du. Ja, du kan byta bank, men du kan inte få ut dina pengar. Alltså det här börjar bli mer och mer stå upp alltså, för att det alltså, gud, jag älskar det. Det som Monty Python var ensam om för 10 år sedan. Jag vill bli gravid. Ja, men du är man. Ja, men jag vill i alla fall bli gravid. Lika rättigheter, alltihop. Ja. Nu helt plötsligt så kan man inte ens reagera. Ja, då är det här riktiga samtal nu. Ja, det är liksom, är ni helt jävla körda i huvudet? Ja, tydligen. Nej, men det är det ena efter det andra. Jag såg en sketch där med han och hon som man tydligen inte får säga längre. Är det hen eller något sånt? Allvarligt talat. Oh God. Bara den visar hur körd är du i huvudet om du inte ens kan säga han eller hon. Det var en sketch då det var ett brott som hade hänt på Öresundsbron. Det var en dansk och en svensk kriminalare som då möttes och liket låg mitt på bron där, så de behövde ju samarbeta. Nej, men så dansken kommer där och frågar, okej, så offret, är det en man eller kvinna? Det kan vi inte svara på. Det är en hen, okej? Så är det en svensk nationalitet? Det kan vi inte svara på av sekretessgrej. Ja, men det var vad dansken än frågade om, så det blev inga svar överhuvudtaget. Det var hela tiden på grund av säkerhetsskäl för personens... Vi har blivit inlåsta av de här myndigheterna, och de myndigheterna drivs av vanliga människor som du och jag, som sitter där och tjänar pengar och hjälper till att låsa in. Inte okej. Jag tycker jag är ganska tjatig idag faktiskt. Ja, du har hållit bra låda idag. Jo. Ja, men det är intressant. Vi har ändå dragit igenom, och jag tycker ändå vi har fått med en hel del, just de här punkterna i vad vi behöver göra för att komma framåt och hitta hjärtat och börja arbeta med sig själv och framförallt då säga nej till galenskaper, och likadant är du delaktig i någonting då som inte är där du gör skada, så har du ett ansvar i att inte fortsätta med det. Jag säger folk som känner folk som jobbar på MSB. Jag tror de har, är det 1200 eller 12 000 pers? 1200 är det åtminstone. Allvarligt talat alltså. Jag kan inte säga hur stor del av problemet i Sverige, av sprängningar, allt möjligt, lastbilsattacken, MSB i samarbete med CIA och Mossad, låter som en dålig film. Ola Slättemark som var chef för MSB när det hela hände, som jag har exponerat så många gånger, och som nu jobbar för NOA. Herregud alltså, var huvudansvarig för den påstådda terrorattacken i Stockholm, som sen har lett till alla med. Det är inifrån hela tiden, det är inifrån. Vad hände med fredliga Sverige? Sen blev det om kriget kommer, nu är det när kriget kommer. Och alltså, det trappas upp på ett sätt, det här är inte hälsosamt alltså. Så att tillbaks till hjärtat. Och stå upp mot de här psykopaterna. Det är skrämmande, ja. Men så är det. Det är liv. Vem sa, ja men jag kanske dör. Ja, det de säger, det enda som är säkert är att vi kommer att dö. Så vore det inte bättre då att ha lite självrespekt och självaktning och stå upp för det som är rätt. Och sen kanske du dör, okej, fine. Bittner, heder åt honom. Hur levde han sitt liv? Jag menar, det är bara att applådera och försöka göra något liknande. Men ja, det går. Alltså om ni inte har märkt det så är det på väg åt helt fel håll just nu.
Det är åtminstone min personliga åsikt. Och jag tycker att vänd på steken vore en väldigt bra idé. Och jag tror den rädslan, så möta den rädslan nu, eller rädslan för vad det kommer bli i slutändan av detta, så tror jag den rädslan i slutändan kommer vara jäkligt mycket värre än den rädslan du kan möta nu. Så att är det något man alltså borde vara rädd för, så är det ju vad konsekvenserna och resultatet av den här utvecklingen kommer landa någonstans. Vet du, det är inte några hemliga grejer om hur deras plan, väldigt tydlig, väldigt öppen, väldigt presenterad på många olika ställen. Gå igenom Agenda 21, alltså denna plan från helvetet, där förklarar de i stor detalj hur de vill göra. Eller från World Economic Forum, Fourth Industrial Revolution, där i extrem detalj hur vår framtid ser ut. Om de får som de vill, jag säger, det händer inte. Om jag låter deprimerande på något sätt, så vill jag säga att jag är superoptimist. Alltså varje imperium har någon gång sett oövervinnligt ut. Det var som Gandhi sa, att han har många gånger, när han har känt sig ledsen och deprimerad, så tittade han på historien och så såg han det att varenda imperium som har kommit och gått, så har det sett helt omöjligt ut att besegra de här. Och sen har det alltid fallit samman, och alltid inifrån. Det har ruttnat inifrån och krasat. Och det är exakt det vi ser nu också. Där det är så ruttet alltså. Det är så ruttet så att det kommer, om inte teknologin tar över. Det är första gången där vi är i en annan situation. För om tekniken kan köra av sig själv utan känslor, utan mänsklig påverkan, där är vi i en helt annan femma. Och där är det ju inte bra att sitta i ett sånt här samhälle där ni är, där allting är så jävligt styrt. Jag är på Bali av en anledning. Det är 17 000 öar, 700 olika språk. Alltså, försök styra det här landet, eller centralisera det här landet. Wow! Det är lättare sagt än gjort. Men Sverige, där ni har tillåtit det här att hända, och än en gång tekniker som ser till att det här funkar. Skam. Vad gäller hela övervakningsbefallningen. Ja, men det är bra för trafiken. Det är bra för, om ni inte har märkt också vad det gäller terrorattacker och allt sånt där, så om någon anledning, så just när de verkligen behövs, de här kamerorna, så funkar de inte. Men de funkar mot oss om vi felparkerar eller om vi råkar gå över ett övergångsställe eller något sånt där. Då jävla har de bilder på alltihop. Men när det verkligen gäller, nej, 14 kameror avstängda, eller som bara slutar fungera när prinsessan Diana kom körande. Det är märkligt alltså. Ja, överallt också, alla de här, ja, det brukar vara en suddig kamera som funkar. Allt annat stängs ner, attacken händer, boom, och sen så startar den upp igen. I Stockholm också, det skulle ju aldrig kunna hända där. Det hände inte bara en gång, många gånger. Så. Men grejen är att det är som en process just nu, en födsel och en död. Det är som om vi dör, samhället krasar, systemet krasar, och samtidigt är det något nytt som är igång att födas. Så det är både och jag tror att vi är i den på samma sätt när ett barn föds, att vi har ingen aning om hur livet ser ut på andra sidan livmodern. Och komma ut, det gör ont och det är trångt och det är skrik och blod och smärta. Och allting som händer just nu känns för mig som att allt som inte är helat kommer upp till ytan. Det är som en tandkrämstub, tror jag, för oss allihop. Där är det något vi inte har dealat med, ja visst fan kommer det upp, så vi måste hantera det. Och sen på andra sidan där så tror jag att det här kommer bli så underbart fint alltså. Och jag tror inte att det är långt borta. Folk säger, vad tror du om 5 år? Jag kan inte ens se en månad framöver. Men för mig känns det mer som månader än år innan det här krackelerar och boom. Eller inte. Jag har faktiskt samma känsla. Jag känner också att den punkten börjar närma sig. Så det är ju så att lögner håller aldrig över tid. Det är sanningar.
Så att det är det som är de här, det du säger ruttnar inifrån då, det är ju att de här lögnerna, och det är samma de här individerna, de har ju inte heller den här ryggraden och karaktären, utan de hugger varandra i ryggen, och där finns ingen egentligen då rättsnöre eller någonting att bygga på. Det är därför det också kommer falla, och det tror jag det kommer vara en sån här, det räcker det en liten grej då, så kommer hela det här jäkla korthuset bara dra tillsammans liksom. Och mycket av det är ju illusioner. Som vi upplever eller som vi går på då, det räcker de där illusionerna borta, så inser vi det. Vi lever i en värld som då har mer än yta och mer än resurser än vad vi kan behöva. Vi kan leva i ett extremt överflöd och lyckliga med varandra istället för de här idiotin. Så, ja. Det finns alltså det här stället med bara en förändring i uppfattning och sätt att vara. Alltså hur fint kan det vara? Hur fint? Och jag pratade med han var väldigt ekonomiskt duktig. Och på något sätt så kom vi in på där han sa, hur lång tid tror du det tar för världsekonomin att kunna komma i balans så att det blir en harmonisk situation i världen? Och jag var så här 7 år. Han sa 48 timmar. Alltså om det, jag har ingen aning, jag kan ingenting om ekonomi överhuvudtaget, men att någon som är så insatt kan säga en sån sak, säga att han överdrev, men säga att det går att göra på 2 år eller 1 år. Men han sa bland annat bara genom när skulden avskrivs, skulden som är skapat ur tomma intet, hela den här, jag menar, alla länder är skyldiga enorma summor. Vem har de lånat av? Hur om USA har triljoner i skuld, hur kan de fortsätta att låna ut till andra länder? Det kan de inte. Hela den här är en illusion av skuld. Bara genom att ta bort den och nollställa systemet så boom! Jag har ingen aning, men det gav mig hopp att höra att med rätt inställning och rätt kunnande, med rätt personer som vill väl, istället för att man väljer ledare som är absoluta puckhuvuden som knappt hittar baksidan av sina egna byxor. Alltså jag menar, om man väljer folk med stort hjärta, det som jag säger vad gäller runt det jag håller på, jag är ute efter människor som kan hjälpa till, som har ett stort hjärta, litet ego och ett stort kunnande. Har de inte ett stort hjärta, då är det helt ointressant. Har de ett stort ego, tack och adjö. Men kombinationen, då kan det hända sanslöst fina saker alltså. Och jag vill bara säga, jag är i kontakt med militär och CIA och NSA och jag vet fan inte allt över folk. Det är många som är i en situation där de är fångade i sina karriärer. De är fångade liksom, de vet inte hur de ska ta sig ut, till och med generaler och grejer. Och jag kommer ihåg en gång, vi skrev fram och tillbaka och så vidare. Och så brukar jag ibland skriva Light and Love under. Och när jag skulle skriva till honom så tänkte jag, nej fy fan, det där är bra töntigt alltså. Det är lite väl mycket New Age kanske. Till jag vet inte hur många stjärnor han hade, den här generalen. Men jag tänkte, fan jag skiter. Så jag skickade till honom i alla fall. Och fick svar tillbaka från den här 5-stjärniga generalen. Light and Love. General bla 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 bla. Jag bara tänkte, wow. För det är många. Folk åker runt i tunnelbanan och säger så här, alla är robotar, ingen ser någonting, det är bara jag som fattar. Jag vet inte hur många som kontaktar mig och säger det är bara jag är helt ensam, Så är det inte, för då skulle det inte vara tusentals som säger samma sak. De som sitter och ser ut som robotar lyssnar kanske på just det här. De sitter kanske inte alls och är avstängda. Många söker kontakt. Många vill vara delaktiga och vi har liksom blivit indoktrinerade och alltså vi har blivit splittrade. Grejen är kanske ta ur de där hörlurarna och börja prata med någon mitt emot, speciellt när de ser lite ledsna ut. Och när någon ligger på gatan, alltså jag hör skräckhistorier från Sverige när folk bara går rakt förbi, vad fan hände? Börja bry er och ha mod. Ja, men jag visste inte om han fått hjärtinfarkt eller var han full. Ta reda på det. Och även om han är full, det kanske fanns en anledning att han drack sig redlös för att han var ledsen av någon anledning. Prata med människan. Ja, men han luktar illa. Ja, luktar du alltid gott?
Det är liksom, vad fan, ta tag i det. Ta tag i livet istället för att fara runt som en fisförnäm fis i rymden. Bli någon i ditt eget liv. Bli en kraft som du känner, yes, idag levde jag och idag gjorde jag en skillnad. Jag känner det här känns bra. Ja, det här känns verkligen bra. Det är skön känsla att gå och lägga sig med. Testa. Ska vi köra ett sånt Bittner-avslut på dagens sändning då, eftersom han har dykt upp. Och då han kastade ju alltid den här bollen i knä på. Så ja, nu får ni vara 5 minuter. Nu får ni avsluta då och berätta på 1 minut vad ni tänker. Så jag vet inte om vi ska köra en sån runda, om vi ska summera med. Kör på. Jag kanske inte kan hålla 1 minut, men jag vill väl egentligen det här, vi behöver släppa sargkanten och dra tillsammans, och människor som har kvar delar i sin resa behöver titta inåt och börja arbeta på det hållet, och sen förhoppningsvis är vi ju då ganska nära den här förändringen och kan bara leva skönt, liksom slippa den här jävla idiotin. Så jävla onödigt. Så det var min minut. Då ser du. Aida. Ja, det är klart, jag vill samma sak, men samtidigt säga att det är så många människor som har dels så kan inte människor kommunicera på sociala medier, via digitala medier. Det går inte, för att alltså 70% av kommunikationen är ju just tonläge och kroppsspråk och sådana här saker. Det faller fullkomligt bort när vi pratar i text på internet. Så utöver missförstånden så finns det också många människor som förstår det här, och många sådana här varma, mjuka människor är ju inte där överhuvudtaget. Och kvar blir ju de här som vill lösa sitt skit på andra människor. Och det här vet man när man har blivit någon sorts, jag hatar det här ordet, men offentlig person. Jag vet inte hur många gånger jag har fått höra att jag ska kunna ta en massa bajs liksom, för att jag är offentlig, som om jag har valt att bli offentlig. Jag har bara valt att öppna min mun och inte vara tyst. Och det har gjort mig offentlig, och då ska jag kunna ta emot vilket skit som helst. Så man ser ju den sämre delen av mänskligheten när man just öppnar munnen, precis som du säger. Så det krävs en enorm styrka för att orka stå i det liksom haglet av skit. Så länge vi har människor som tycker att man kan få behandla sina medmänniskor hur som helst på grund av vissa faktorer som man har bestämt, så kommer vi inte kunna möta varandra på det sättet som behövs. Och därför skulle jag säga att vi måste verkligen sluta prata online och träffas. Säger jag online, men du förstår vad jag menar. Sådana här helt onödiga saker. Det är precis som du sa tidigare, att det tar liksom 28 veckor att få till en jävla fika med en människa, och det är planerat. Det är planerat att det ska vara så. Vi hålls så upptagna av allting så att vi inte hinner umgås med varandra. Och där är det största brottet mot mänskligheten, skulle jag säga, att vi inte kan få kontakt med varandra. Får jag flika in, eftersom jag inte använder hela min minut, får jag flika in en sak? Ja. Och då är det ju så här att för det som sker på internet, det är bara argumentation och debatt. Och de två kan vi skrota helt och hållet. Så allting som inte bygger på dialog, bara skippa det. Det är så jäkla ofruktbart och det ger ingenting. Och det är två sidor som egentligen inte lyssnar på varandra. Så att, kom in, kan man ha dialog, då är det utvecklande och gå framåt. Men det här jävla argumentation och debattgrejerna och det här kasta fram och tillbaka, den hoppar jag gärna. Jag kände att den var bra att få in här. Vi är back to dialog och prata med varandra och vara öppensinniga. Inom Rajyogan då pratar man om disregard the wicked. Alltså jag läser inte kommentarer överhuvudtaget. Givetvis är det några bra kommentarer någon gång ibland, så blir jag glad. Allt det andra bara, jag ger ingen kraft, för att jag vet att det påverkar mig på ett negativt sätt. Så whoop and whoop. Och ju mer
jag inte läser dem desto mer försvinner de också på något sätt. Mm. Så det är min. Men jag vet att Bittner, han gillar när jag bad min lilla bön i slutet, så jag ska i hans namn och ära, denna skalliga människa, köra, ja, Bittner alltså, Bittner. Jag är inte religiös, men den här bönen är någonting som jag verkligen tror på. Jag kan den inte på svenska, men den är på engelska. Från Kim, som min fantastiska lärare, Nelny Chelaram. Den går så här i alla fall. May the entire universe be filled with peace and joy, love and light. May everyone, and especially the ones who hurt us, be filled with peace and joy, love and light. May the light of truth overcome all darkness, so victory to that light. Den där var svår för mig ett tag alltså, för att jag hade boxhandskar. Och sen så, ju mer jag har börjat se på ett högre nivå, inte bara på gatunivån, så stämmer det faktiskt också att de här absoluta arslena i våra liv är våra största lärare också. Och att det, genom att de ställer till allt det här, så hjälper de oss indirekt också att så kallat vakna upp. Så att det är tack vare dem också som vi tre möts. Därmed inte sagt att jag på något sätt accepterar deras handlingar. Jag gör allt jag kan för att transcend det. Men så är det i alla fall. För våld skapar våld, och det går inte att släcka eld med eld. Så att det är på något sätt att dela med det inuti och sen handla utifrån hjärtat. Nu behöver jag dra, men det var ett jättestort nöje att träffa er båda två igen. Tack så Eller hemskt första mycket, gången. Olle. Tack så mycket, Aida. Och tusen tack för det du gör också. Jag beundrar människor som dig och Emil här. Så att det känns väldigt fint att ha spenderat tid med er. Ha det gott! Ha det fint. Hej då.